Hej och välkommen till Inspirationsfamiljen. Nu har det inte blivit dags för en liten lätt uppfräschning av vårt kök. Och det är 14 år gammalt och det har fått en del märken på luckorna lite här och var. Och ja, vi är inte tröttnat på färgen ska jag väl inte säga, men vi skulle vilja ha en liten uppfräschning helt enkelt. Jag tyckte att vitt har vi ändå haft i 14 år nu. Så vi har ändå påbörjat lite grann med, och vi har gjort med nytt tak och taklisterna har vi påbörjat. Och nästa steg för oss det är att vi ska göra på golvlisterna. Här nere så ser ni att det är ett väldigt stort glapp här. Och förr i tiden så hade man ju så att listorna gick nästan så rakt i kant här. Och det är det vi ska påbörja idag då. Och en annan grej vi ska göra är att vi ska måla luckorna beiga, ljust beige. Jag tycker att det är en lagom övergång från vitt till beige. Så får vi se om det bara blir lack på eller om det blir något vitt vax ovanpå sen. Men det måste ha en skyddande hinna ovanpå i alla fall, annars så kommer det inte bli så fint med alla fettfläckar och allting här. Men vi ska i alla fall idag börja med golvlistan. Vi ska koppla till en board som vi har i garaget. Så vi ska börja med, och sen när vi har satt upp den så ska vi ta och köpa en fin golvlist. Jag tänkte jag visa lite hur vi byggt upp den här listan. Jag har satt såna här klossar, bara löst så, som distanser. Och så har vi satt en skiva framför och skruvat fast dem i distanserna. Och sen skruvat uppifrån här i varje skåp. Så att den sitter, det är på den här skivan som listen sen ska sitta på, så att det blir i samma höjd som, eller djup som skåpen. Så får man ju tänka på den här avrinningen från under diskhon, så jag förlängde den. Och så får vi göra någon specialare här borta vid diskmaskinen. Jag funderar på magneter kanske. Man måste kunna ta bort den så man får ut diskmaskinen. Men så här långt har vi kommit nu. Nu är det nästa steg i köksrenoveringen. Och det är köksluckorna. Det ska bli jättekul. För jag ska göra på ett sätt som jag faktiskt inte har testat förut. Så jag tycker att det ska bli roligt också. Som ni ser, det är mina vitrinskåpsluckor med glas här. Och jag har haft spetstyg bakom för att inte jag ska se våran servis där bakom. Jag har känt att det ser lite rörigt ut. Så att nu ska jag testa att måla hela luckan, alltså även på glaset. Och för att den ska få bra fäste, alltså en bra grundfärg, så använder jag en färg som jag använder ganska mycket som jag vet fäster på allting. Och det är Annie Sloan Chalk Paint. Och nu använder jag färgen All White för att det är faktiskt den enda ljusa färgen jag hade hemma. Egentligen så skulle jag ha haft Country Grey som jag ska använda till huvudfärgen sen ovanpå. Så skulle jag göra det först. Och skulle det hända att det blöder någonting så använder jag Jotun's Sparrow och kvistgrund. Och något som är jätteviktigt när man gör köksluckor, måste göra riktigt rent innan och använda uppfettande medel, typ som gäss eller någonting. Så att färgen fäster ordentligt. Jag har målat färdigt och då är det dags att lacka 2 omgångar. Och i första laget så tar jag och spär ut det lite grann med lite vatten för att det ska vara lite lättare att lägga på. Och andra laget så använder jag det precis som det. Och det som är Annie Sloan Chalk Paint Clear Matte använder jag. För jag vill inte ha den blanka ytan, jag vill att det ska se lite matt ut.
Jag vill bara visa hur vi löste det med diskmaskinen och listen. Listen behöver ju kunna tas bort om man ska dra ut diskmaskinen. Och det blev en sån här lösning med magneter. Och på insidan här har jag 2 metallbläck. Och då kan man ta ut diskmaskinen. Och sen för man bara in den här. Och så. Nu är vi äntligen klara med målningen av våra köksluckor. Och det blir skitsnyggt. Jag är jättenöjd verkligen. Det kunde inte bli bättre. Och en riktigt fin kulör faktiskt på luckorna. Och golvlisten blir ju riktigt snygg alltså. Det blir precis så som jag hade tänkt mig att det skulle bli. Och alla fina detaljer som vi har satt på. De här köpte jag på Temu. Och de är i trä och det blev riktigt bra verkligen. Och det har vi både där och vi har det även här uppe. Renoveringen är faktiskt inte riktigt färdig än. Det kanske ser ut så. Men om ni ser lite åt sidan här så håller vi faktiskt på att bygga vårt platsbyggda skafferi här. Så att det ska vi faktiskt ta och bygga. Plus att det ska ju komma nya tapeter på några ställen här. Men det kommer faktiskt komma i nästa video. Så ni får helt enkelt vänta tills den kommer ut. Hoppas ni blir lite inspirerade av att börja ta tag i ert kök. Och glöm inte att prenumerera på Inspirationsfamiljen. Och glöm inte att gilla inlägget så att ni inte glömmer att se på nästa inlägg. Och att ni inte missar det verkligen. För att det hade ju varit synd. För att det här kommer bli så snyggt. Jag är helt säker på detta. Ha det så fint så länge. Hej då!